Hej vloggen, jag hoppas att ni mår bra. Idag det är lördag. Det är bra tid att sammanfatta vad hade hänt med bolagets utveckling under senaste veckan. Det hände en hel del. Vi fortsatte arbeta enligt plan med samtliga projekt, framförallt med SI053, Draxons nya och befintliga produkter och såklart med Farm Pharma. Så vi bara fortsätter arbeta enligt plan. En sak som jag skulle vilja kommentera, det är vår kursutveckling. Alltså den faller mer än en månad och det känns lite deprimerande för befintliga aktieägare. Men man måste vara glad för kommande aktieägare som har möjlighet att köpa billigt nu Double Bond Pharmaceuticals aktier. Och det finns inga andra sätt på börsen att tjäna pengar. Det är bara att köpa billigt och sälja dyrt. Till och med Trump rekommenderar när börsen faller att köpa billiga aktier. Det var allt för denna vecka. Vi syns nästa vecka. Hej då! Och en sak till. Om ni skulle vilja investera i Double Bond Pharmaceutical utanför börsen, kontakta mig. Vi fixar det.